ska ta och gå och måla. Måla så långt den är ut. Den här skistaven är 1,50 meter. Vi målar här i den höjden. Vi har bunnit allt där. Jag har kommit till 3 meter. 3 meter. Och jag cirka 1 meter till. Det är 4 meter. 4,5. 4 meter. Fyra meter, det är det.